Mens är mer än bara en blödning varje månad. Mens är ett häftigt maskineri som involverar flera av kroppens organ. Mensen är en cykel som pågår mellan 3 till 5 veckor innan den börjar om igen. Man räknar menscykelns första dag från första dagen med mensblödning. Det är vanligt att mensblödningen pågår i 3 till 7 dagar, men den kan både vara kortare och längre. Cirka 1 deciliter mensvätska kommer ut under mensblödningen. Vätskan består av blod, livmoderslemhinna och kroppsvätskor som finns i livmodern och slidan. En del upplever att de blöder mindre, andra att de blöder mer. Unga personer med livmoder får sin första mens i samband med puberteten. Vanligast är någon gång mellan 10 till 15 års ålder. Det kallas menark. Det är vanligt att mensen är oregelbunden de första åren. Kroppen prövar sig fram. Under en livstid går kroppen igenom omkring 450 menscykler. Man har mens fram till att man når klimakteriet. Det händer omkring 40 till 57 års ålder. I klimakteriet tar äggen slut och menscykeln avstannar. Det här är en livmoder. På varje sida om livmodern sitter varsin äggledare. Fäst vid livmodern finns också 2 äggstockar. I äggstockarna finns tusentals äggceller, skyddade av äggblåsor. När puberteten tar sin fart finns ungefär 400 000 äggceller, men långt ifrån alla av dem mognar. För att ett ägg ska mogna startar en process uppe i hjärnan. I hjärnan finns hypofysen, som styr kroppens hormonproducerande körtlar. Hypofysen skickar ut 2 typer av hormoner till äggstockarna, vilket gör att äggceller börjar växa. Äggstockarna svarar genom att utsöndra östrogen. När östrogennivåerna når sin topp svarar hypofysen med att bara fortsätta skicka ut det ena hormonet. Det här leder till att den mest mogna äggblåsan spricker och släpper ägget. Det här kallas ägglossning och händer cirka 2 veckor efter menscykelns start. Ungefär 20% som har mens kan känna sin ägglossning. Ägget färdas sedan genom äggledaren och kan befruktas inom 24 timmar. Det kan kallas det fertila fönstret. I och med ägglossningen utsöndrar äggblåsan hormonet progesteron, som säger åt livmoderväggarna att bygga en välkomnande hinna för det anländande ägget. Om ägget inte är befruktat eller inte gillar hinnan sjunker progesteronet och östrogennivåerna efter några dagar. Hinnan behövs inte. Då börjar livmodern stöta ut hinnan, som blir mensen, och menscykeln börjar om. Det tar olika lång tid för olika kroppar att stöta ut livmoderslemhinnan. En del upplever mensvärk, framförallt i början och mitten av mensen. Värken beror på att livmodern är svullen och får som träningsvärk av att få igång och stöta ut livmoderslemhinnan. Mensen skiftar i nyans, från klarrött i början till riktigt mörkrött i slutet. Alla kroppar är olika, men menscykeln fungerar på liknande sätt. Mensen är inte mystisk, utan en häftig process. För många är mensen och menscykeln en stor del av vardagen. För förståelse, respekt och jämlikhet är det viktigt för alla att ha kunskap om mens. Ingen av oss skulle ju finnas om det inte var för menscykeln.